Vi kallar in till ringen. Och till den blå ringhörnan. Från Lettland, Sergej Savrinovic! Jag har håller på med boxning sedan jag var liten grabb, sedan jag var pojk. Och det beror ju på att jag är så gammal, så till den här generationen som växte upp med Ingmar Johansson. Så somrarna där, 58-59, fullständigt oförglömliga somrar, och då var jag alltså 10 år gammal. Så att då körde man med gröna vadderade handskar och dammade på varandra som 17 ute i trädgården. Och redan då var fascinationen med boxning det fokus som ligger på två människor som kliver in i en ring. Det fordrar ett enormt mod för att bara våga göra detta. Bara gå upp för trappan in i ringen. Det är en speciell människa som klarar att göra till och med bara den biten. Och sen att kunna uträtta någonting vettigt och göra det till och med snyggt och kanske göra det med full effekt in i ringen, ja, då ser man en riktig champion. Drömmen är alltid att få se en ny champion komma fram. Så att det är fascinationen av gamet i sig självt och det magiska kring boxning. Och sen att se talangen i det. Att hitta talangen. Det som stör idag det är att vi får inte riktigt media 100% med oss. Därför att någonstans, fast de egentligen inte vill säga det, så betraktar de detta som proffsboxning light. Det är ju inte proffsboxning light. Det är en fyra rondare här, är precis lika stenhård, precis lika bra, precis lika spännande som var helst på jordytan. Det är exakt samma sak som om det här var i Australien eller i USA eller England eller whatever. Det är bara det att vi är då begränsade till dessa fyra ronder. Det andra är talangen. Vi måste få fram den nya talang som intresserar vår publik. Vi måste alltså hitta de personer som kan inspirera publiken till att säga åh, den här grabben måste vi se. Den här tjejen måste vi se. Och där är vi inte riktigt just nu. Vi är lite tomt på den stora utropstalangen. Den saknar vi. På poängseger denna gång. Cameron Captain Dayer! Ser man det som det var ett år och det producerade inte den stora talangen, ja, då har vi missat hela poängen. Boxning byggs ju på ganska lång sikt och det tar x antal år innan någonting händer. Och en karriär för en proffsboxare att gå ifrån nybörjarstadion till huvudmatchboxare är ju 4 år lång, va? Så jag menar, vi får ju inte begära hela jordklotet på en enda gång. Problemet är med de killar som nu har startat, de som startat väldigt bra. Och Anna Engman, tjej, men hon hade ju i alla fall 2 distanser att gå på. Är att hon kommer att stagnera om vi inte klarar att göra lyftet. Det är därför lyftet är så oerhört viktigt. Det måste in nu 6 ronder för Lundby och Hartvig. Det måste in 8 ronder inom mycket kort. Så ska det se ut. Här, det var snyggt, Cameron. Tack så mycket. Riktigt urviktade. Tycker jävla lära.